Jag studerar kemiteknik vid Åbo Akademi och riktar in mig på bioaktiva glas där, rent av en slump. Jag kom till Bonalive inom produktutvecklingen, ansvarade för ett produktutvecklingsprojekt och efter det så flyttade jag över till produktionen i olika uppgifter och där, efter det så har jag då stigit upp till produktionschef nu för tillfället och ansvarade för egentligen alla inköp och produktionsplanering. Njuter av sådana uppgifter där man får utmana sitt eget kunnande och liksom sin kompetens och ta reda på nya saker. Att man inte fastnar i det man kan bäst utan man lär sig nytt hela tiden. Det är ett jättebra gäng som jobbar här och personalen är väldigt viktig för firman och det märks också. Och så har man väldigt bra möjligheter att utveckla sig själv också inom arbetsuppgifter och olika arbeten.